The Research Institute of Industrial Economics, IFN for short, is a private and independent foundation devoted to pursuing research that is highly relevant for trade and industry. IFN was founded in 1939. IFN var länge det enda institutet som egentligen hade företaget och entreprenören i fokus överhuvudtaget. Så det var här det under flera decennier bedrevs forskning om till exempel vad betyder entreprenörskap och nyföretagande för ekonomisk utveckling och ekonomisk tillväxt. Alltså att man startar i individerna och aktörerna och tittar på hur drivkrafterna är för dem och inte bara titta på statsskuld och ränta och växelkurs och budgetunderskott och sådana saker. IFN är en väldigt bra plats att forska på. Det sitter så många duktiga forskare här som också är engagerade i samhällsdebatten. Jag har valt att forska på IFN för att institutet har en så bra forskarmiljö. Och det viktigaste i den forskarmiljön, det är mina kollegor som är duktiga forskare allihop. Och då kan man få mycket tillfälle att diskutera sin forskning med andra och få också input från andra som håller på ibland med liknande frågeställningar och ibland med helt andra frågeställningar, men som ändå kan ge bra uppslag och tips om forskningen. Det finns ingen annanstans i Sverige där det finns en grupp som sitter samlad och sysslar med de här frågorna. Att forska på IFN jämfört med att forska på ett universitet, så kan vi agera mycket mer flexibelt och entreprenöriellt. Vi kan sätta ihop forskargrupper på ett annat sätt. Vi kan anställa assistenter när vi behöver det. Och hela administrationen är uppbyggt för att underlätta för forskare. Jag forskar ju bland annat om privatiseringar och där är det väldigt stor skillnad på politik och forskning. Det gäller andra frågor också förstås. Och politiker använder ju de argument som de tror att väljarna ska acceptera med så litet motstånd som möjligt. Men som forskare så har man istället som uppgift att argumentera mot sina egna resultat så hårt det bara går. Just nu håller jag på tillsammans med en kollega, Mats Persson, på att försöka skriva om teorin för inkomstförsäkringar. Jag forskar om skolfrågor och jag är framförallt intresserad av att undersöka hur de olika reformer som har genomförts på skolområdet i Sverige har påverkat hur eleverna lär sig och hur skolan fungerar i Sverige. Just nu håller jag på att forska om hur friskolor väljer att etablera sig och vi försöker titta på vilka typer av faktorer som ser ut att påverka var man väljer att starta upp en friskola. Jag forskar inom programmet Institutionernas ekonomi. De frågor som jag intresserar mig för speciellt handlar till stor del om vad som bestämmer sociala attityder. Exempelvis så har jag forskat kring frågan om hur globalisering och globaliseringsprocessen påverkar tolerans. För närvarande forskar jag framförallt om företagsutveckling och om marknaden för företagskontroll, hur den fungerar. Jag har framförallt studerat hur olika typer av uppköp påverkar samhällsekonomin, hur konsumenter påverkas. Ett fokus vi har haft i vår forskning, flera medförfattare till mig, är att vi har tittat på hur till exempel konkurrensregler påverkar förekomsten av uppköp och hur det i sin tur påverkar priser, kvalitet och så vidare på produkter på marknader. Ja, som forskare så är en väldigt viktig drivkraft för mig det är att få svar på viktiga samhällsfrågor. Och speciellt sådana frågor där många människor har starka uppfattningar när de egentligen borde vara ganska osäkra. Har man sedan fått, tycker man, ett bra svar på en fråga så vill man förstås också att beslutsfattare ska få ta del av den kunskapen. Så att det blir en del av beslutsunderlaget som man har tillgång till i samhället. För 20-30 år sedan så kunde ganska primitiva analyser accepteras utan att man hade tillräckligt penetrerat hur sambanden egentligen såg ut. Vad som var så att säga slumpmässig samband och vad som var systematiska samband. Sverige har en intressant välfärdsmodell med valfrihet och konkurrens mellan olika typer av utförare. Så det är en modell som fortfarande är under utveckling och jag hoppas ju att min forskning ska bidra till att förbättra den modellen. Når vi då ut i samhället, lyssnar politiker och makthavare och säger att absolut är det på det sättet. Våra forskare deltar i väldigt många, inte bara panelsamtal utan
blir inbjudna att skriva expertrapporter, blir inbjudna att tala inför partiledningar i riksdagen och så vidare. Så att det är absolut så. Och eftersom vi har valt frågor och väljer frågor som är viktiga och behandlar dem med vetenskapliga metoder, då har vi mycket på fötter. Då är det väldigt svårt att komma förbi oss och våra forskare, det de gör.